Thermite. Och om vi är där nere så är det bättre om man tangar och in med honom. Bara det är ändå nice för att man kan springa upp, annars så blir det så tydligt att vi pushar av allihopa liksom. Man måste egentligen springa upp dit till locker typ. Ja. Ibland tycker jag dronesen åker fast sakta. Ja, när man, speciellt när man kör ute. Ja, inne går det då snabbt. Vad gör hon? Hon har öppnat dörren. Hon ska väl kasta kameran kanske. Men då när vi väl gör det får vi pusha fort som fan då, eftersom vi bara har en flank liksom. Ja, ja precis. De kommer ju vara utspridda, det brukar de alltid vara. Ja, precis. Så fort du ser att AR är lite clear så plantar vi bakom liksom. Han kastar en kamera precis där till vänster. Och en C4 precis ut. En kamera och en C4. Eller Sean Locke kan ju hoppa ner och offra sig lite. Ja, precis. Läkaren fick jag, men jag fick inte C4. Nej, jag skjuter den. Vänta då. Fick du det? Den är tagen nu, ja. Nu är frågan, de har Castle, Frost, Kapkan och Mina. Castle har också C4, va? Håll en fyrkant. Ja, man laggar då. Poppa några smoke där, så... Om någon har smoke? Nej, jag hoppar på det. Frosted, de kommer allihopa nu. De står alla här. Ja, men gå in bakom mig då. Ja, de motar mig ju. Droppa den på mig då. Rickard. Jag tog Frost, eller henne. Vad ska jag droppa? Ja, jag har visst inte att bomben. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Extenda. Är det någon där eller? Ja. Ja då, de är här fullt ut. För du måste stå precis i dörröppningen om du ska lyckas för mig liksom. Ja. Fick den? Jag försöker pusha på trappen. Det kommer en till. Bra, pusha trappen Johnny, han står där lite. Tog han. Går det planta han eller? Ja, det är någon som skjuter på sidan. Ja. Jag försöker. Jag kör. Så. Står du vid defen då, Rickard, så mycket du kan då? Ja. Det är det. Ja. Nej. Ja, fan. Fan, Jordan kommer upp. Gött. Men det är sönderskjuten. Eller vad menar du? Ja, den är lite grön och sådär efter uppdateringen. De har gjort de glasarna på. Ja, men det var så som jag sa till dig häromdagen, Rickard. Att du hade två sköldar. Jaha, okej. Det var konstigt. Men nu måste vi ta där nere. Men han tog smoke. Hoppas han tar det av då. Ja. Fan också. Att han ska vara smoke. Ja. Jag har bandit i alla fall, så jag ser C4. Men så vi påsar ingenting på i alla fall. Och det är omöjligt. Ja, precis. Jag kan spela upp där bredvid. Eller jag behöver inte slösa C4 om de kommer med sina... Nej, precis. Nej, det är det viktigaste. Och så kan vi reinforce dem mot ladroom också. Men annars är det ju bara att reinforce dem här också. Så, gå fram här, jag slutar skjuta.
hoppas de inte har Thatcher nu bara. Men kan han flytta på sig? Get ready. Jag har en kamera här utanför precis. Ja, det låter. Jag är utanför containern. Ja, Blackbeard. Här. Vi har platsen nu. Åh jävlar. Ja, de... Jag tror de kom in och vi... Kom in. De slog. Och skjuter igenom också. Camera feed up and running. Jag gav mig ner lite. Ja, den är bra som fasen. Ja, de fan pushar inte här. Har ni sett någon sköld eller något eller? Ja, det är det jag väntar på också. Med stegen nu. Många eller? Ja, det verkar som det. Jag kör ut hela vad håller på. Oj, catch. Ja, luckan där. Fuse. Fuse i alla fall. Och Ash. Helt underbar. Och Ash, då verkar han inte ha någon sköld. Hur går det där, Jon? Det går bra. Än så länge. Fan, jag sköt ju honom sönder. Sledge kom i trappan. Han är så jävla sönderskjuten, måste han vara så helt sinnessjukt. Han tog mig direkt i huvudet då. Han står och slänger barbara där. Så Rickard, du kan slänga upp sköld eller C4 bara. Snyggt. Så ja. Jag tar dem upp. Jag ser ingenting. Oh, tog jag! Jag var flashad som fan! Oj. Senseless trophy fick jag. Jag ser ingenting här. Nej fan! Jävlar! Nej! Eller hur? Jag har flashat här. Alltså, alla var ju nära liksom. Ja. Vad fan hände? Hur kom hon in liksom? Och jag vet inte, vi sprang nog om varandra tror jag. Ja, det är nu. Ja, fy fan, vilken grej. Jävla 3-0, jävlar. Jag går undan. Ja, det går jävligt undan. Ska jag ta det? Jag tar fan Thermite ifall det skulle vara någonting. Alltså, jag fick... med poäng när jag stod med skölden där i första rundan. Jo. Fy jo, de skjuter på det för. Liksom. We need to locate a bomb. Jo. Ja, den är igen. Oh. Så samma grej då, pusha av, men då kan vi förmärkta sidan också. Jo, men då har vi ju förmajten på B, så kan vi ju ha en till flank, liksom. Ja, precis. Typ om vi börjar räcka med 2 perser där, så det räcker med sköldgubben på och en bakom honom, liksom. Ja, precis. En i trappen och 2 på B. Ja. Eller vad fan han nu gör. Vem är det som är förmajten? Det är jag som är förmajten. Jag inte. Men han har ju... droppar den då.
Han kanske fattar. Nej, det verkar inte som det. Ja, eller hur? Min med. Men din idiot. Över, över, över. Han står och kollar kamera. Tog du honom? C4! Han dör. Bra. Ja, han dör. Jag tar han. Bra. EMP lagt till höger. Jag på höger sidan då. EMP till vänster. Ja, spränger på här borta. Enemy till 6 outside. Han är jävligt ivrig han. Ja, men han så han skulle liksom göra. Jag spränger. Ja, jag spränger här. Kolla av jag Simon, det är svin bra. Ja, de har lagt bandit här, Chris. Ja, oj. Men spräng inte där ändå, för då kan han komma och flanka när man står där. Oh, jag blev tagen utifrån. Han står uppe och glod på mig, någonstans. Så spring bara hämta deffen och dra. Jag är inte klant där. Vart är han? Och där han. Där. Va? Vi fick ner varandra. Oh. Nej, jag fick han. Jag fick han. Ja. Fy fan. Bra. Bra, Ricardo. Hajen. C4! C4! Tog Bennett. Jag stod kvar där då och kolla den flanken. Ska ni gå in och försöka planta på, boys? Vänd på dig när du plantar förresten, Sivo, om du... Eller vem har det för? Sivo. Vad säger du? För då täcker skölden ryggen på dig. De är lite överallt där. Kapp kan komma med... Backa, Sivo, backa! Fan, synd. Jävla C4-skit. Ja, men inte varför C4 hade det varit klockrent. Vart är pickupen där uppe? Där inne? Ja, det är inne precis. Snyggt. Downad i huvudet. Ja, eller hur, downad i huvudet. Drona in och kolla om hon är på... Ja, annars kan du komma och gå in och planta. För det var ju Kapkan som fick ner dem liksom, så... Hon fick ju aldrig carry den här eller något sånt. Vissa fattar inte sådär. Malky. Nej, den är fan inte här va? Där är hon. Ja, där är hon. Du kan säkert ta henne från hålet att jag har ut. Säkert ta henne här. Jag dödade hon dronen eller va? Ja, det gjorde hon. Tyvärr. Sätter du upp någon jävla sköld tror du? Ut 5-6 kvar. Jag blev spottad. The diffuser is now. Där är hon kommer. Hon kommer av dörren. 15 seconds remaining. Hon springer tillbaka. Gå och planta, fort som fan. Jag kommer inte in! Ni får ha och planta, eller vi får planta, gå in och... Jag håller in! Det är lugnt. Och så sätter jag längst ner in. Du vet, längst ner. Där var hon! Ja, ofta. Jag säger till, hon kommer trappen. Hon gick in igen stegen. Snyggt, yes. Jonte! Vilken kund. Den här borde ju förlora, så hade det blivit en match. Mitt hjärta alltså. Aj, banage. Klatsch. Ja, det var ju... Klägg. Nej, det var fin intel alltså. Debuggen alltså. Ja, det låg ju bra. Jag vet att du fick till planten där alltså. Ja, precis. Ja, riktigt fint. Fan, vad synd det där med C4, Sivo. Jag kände det ändå igen som fan där.